Ja, tack för att vi får vara här idag. Och det är ju härligt att samlas till en gudstjänst som ska fokusera på hopp, tycker jag. Det ska väl vara så i alla gudstjänster, men det behövs ju mer än någonsin i den tid vi lever idag. Att verkligen tala om hoppet och det hopp vi har i Jesus Kristus. Det står läsarsånger, säger jag, men det blir lite blandat, nytt och gammalt. Och den här sången, den är inte ens en kristen sång, men det handlar om ljusen och de här små ljusen som får brinna. Även om det är nattsvart så kan det finnas ett ljus där som lyser. Så vi börjar med den. Och Bosse heter jag. Och Maria heter jag. Precis, vi skulle presentera oss så min syster, så det gör vi där. Det stod ju bra här, det stod ju Ågren där, och du vet, det brukar ju bli bra. Och så stod det längst ner, tyckte jag också var bra, med kyrkkaffe. Och det läser sånger, det vet vi vad det är, men annars ja, funderar man ju om man lägger bort instrumenten och så läser man dem, men så är det ju inte. Trevligt att vara här i varje fall, vi får väl se vad det här blir. Ja, vi är tydligen här som någon sorts födelsedagspresent. Ja. Hörde jag. Vi är lite lurad, men då har vi varit förut. Ja. Jag ser hur ljusen brinner ut. Jag ser hur varje liv tar slut. De strålande blås som lyste för oss tar slut. De brinner alla ut. Jag ser hur livet rinner bort. Hur tiden alltid är för kort. Den ändlösa stig som skulle bli mitt liv tar slut, ska också nå sitt slut. Jag stod vid det rytande havet i natt och såg ut i rymdens evighet. Jag såg att nya stjärnor föds. Så fast det var natt var det ändå inte svart. Där ute tändes nya ljus. Vi är en sekund i epokernas ström, men vårt liv en oersättlighet. Så innan min låga flämtar till och skymningstimman tiger still, vill jag vara ett blås för dem som följer oss en tid, ett ljus på deras stig. En tid, ett ljus i deras liv. Jag har fått den stora äran att hälsa er alla hjärtevarmt och innerligt välkommen idag. Så kul att så många är här. Och det sades att det skulle vara en gudstjänst, speciellt för de äldre. Och vi är ju alla äldre än vi var igår, så att vi får räkna in oss. Det är bara våran kropp som åldras, som man säger. Men inombords så är man alltid likadan. Alltså leklusten och barnasinnet, det finns ju alltid kvar. Och med tanke på att vi är evighetsvarelser, att vi har det mesta kvar, så är vi nog inte så många år ändå. Jag hoppas att ni känner er välkomna. Jag ska förtydliga lite det Bosse sa här, eller Maria kanske. Ursäkta. Att de var här som en födelsedagspresent. Och det är sant, för att jag fyllde år i februari. Och det är ju min lillebror där och hans fru.
Så när de undrar vad jag önskar mig i present, så sa jag att jag vill att ni ska komma och sjunga på gudstjänsten. Så jag fick det jag önskar. Och sen fick jag lite annat smått och gott också. Men så jag hoppas att ni känner att ni är välkomna, att ni ska trivas här. Att vi är här för att vara tillsammans inför Herren. Det är det viktigaste. Så ska jag läsa en vers ifrån Romarbrevet 15 och 13. Det är alltså Bibeln, fast det blir så här. Må hoppets Gud fylla er tro med all glädje och frid och ge er ett allt rikare hopp genom den helige andens kraft. Ta det en gång till, för det är så bra. Må hoppets Gud fylla er tro med glädje och frid och ge er ett allt rikare, alltså låt oss hoppas mer, genom den helige andens kraft. Där har vi hjälparen. Vi ber tillsammans. Ja, himmelske far, store helige Gud, vi tackar dig att vi får komma till dig genom din son Jesus Kristus som är vår Herre. Tack att vägen alltid är öppen för oss. Och vi tackar dig för nåden att vi får fira gudstjänst allihopa här. Vi känner inte varann alla, men vi är här inför dig tillsammans. Och vi tackar dig för det hopp vi har i evigheten. Genom dig, Jesus. När det ser mörkt ut omkring oss så får vi tänka att du har sagt att du är med oss alla dagar, alla slags dagar till tidens ände. Tack att vi får förtrösta på dig. Vi litar på dig, Jesus. Och tack att vi får kalla dig himmelske far för våran pappa. Att säga, pappa, pappa, ta hand om dina barn. Välsigna var och en som är här idag. Du känner våra hjärtan. Du vet vad var och en behöver. Och tack för Elisabeth som ska predika för oss. Tack att du ska välsigna henne också. Hon talar ord ifrån dig. Ord om hopp i en mörk tid. Men som för oss dina barn så är den ändå ljus. Vi lägger allt i dina händer. Du ska ha äran i Jesu namn. Amen. Vi ska sjunga tillsammans Brist ut min själ i lovsångsljud. Det är nummer 12 och texten kommer att komma upp där. Men vi står upp och sjunger tillsammans.
Då ska vi säga välkommen fram till Irene som ska få läsa några dikter för oss. Och är det någon människa som jag känner förmedlar hopp så är det denna fantastiska kvinna. Och jag glömmer aldrig när du för ett tag sedan hade ramlat, farit ganska illa. Ska vi se. Vilket ljud? Ska jag klippa bort från den här? Du tappar uppkopplingen. Jag tappar uppkopplingen. Ska jag stå i den här istället? När Irene för ett tag sedan hade fallit och var ganska illa däran skulle jag säga. Mm. Så ringde jag dig. Och vad är det hon säger? Hon säger ingenting om hur otäckt du har det med din sjukdom. Utan du berättar om hur du har fått berätta för en granne om din tro på Jesus utifrån tavlan i ditt sovrum. Ja. Och du var fylld av glädje. Mm. Mm. Det är underbart att få vara evangelist i alla tidens skriften. Underbart. Mm. Nu ska du få läsa lite för oss. Ja, tack. Efter en solförmörkelse för några år sedan så kände jag hur själva solförmörkelsen talade till mig. Och jag skrev ner några tankar. Men nu har jag tillagt här, kära vänner, som nu samlats i den vackra Elimkyrkan idag. Den är så inbjudande. Och Guds frid tillönskar jag er alla. Hjärtats samtal med Gud. Herre, du var, är och förblir solen i mitt liv. Solen bakom månskuggorna som själva livet skapar och som ibland skymmer det himmelska ljuset för oss. Den totala solförmörkelsen vars laserstrålar bränner mina ögon och skapar vågor av kyla och obehag har inte hindrat din röst att nå mig. Då har du sagt, ser du vem det är som kommer gående på vattnet mot stranden där du står? Eller förstår du vem det är som lyfter av den slöja som ibland förmörkar solen i ditt liv? Och jag svarar, ja herre, jag ser honom, min frälsare. Jag lämnar min strand och går ut på vattnet för att möta honom. Jag förstår också vem det är som bär mig på sina axlar och avtorkar tårar som hindrar mig att klart se din härlighet. Det är du, min Gud. Solar och månar och stjärnor och planeter må ha sin skönhet. Men den förbleknar när du skapar människokroppar med plats för himlen. I din obeskrivligt sköna församlingsgalax finns vi, dina barn. Dina högt älskade himlakroppar, sammanhållna av de himmelska gravitationslagarna i din stora världsvida kyrka. Tack Gud att vi alla är inbjudna att tillhöra den.
en proklamation. Jesus, du är den högsta över hela jorden. Ditt namn är upphöjt över alla andra namn. När du talar skälver jorden i sina grundvalar och universum som du håller på spetsen av ett finger lyser med himmelsk strålglans. Jag blir så berörd. Berörd av skönheten i skapelsens under. Till den lilla människan, till mig, säger du. Du måste bli på nytt född. På nytt född. Och jag låter mig födas på nytt. Tillåter dig att omforma mig till en ny skapelse. Med himmelska igenkänningstecken i min nya identitet. Och något märkligt händer. Jag träffas av en gudomlig laserstråle som stämplar ett sigill på själens panna. Detta är ett tecken på ditt nya medborgarskap, säger du. En inträdesbiljett till den stora festen i Guds rike. Jesus, dina ord träffar mig som blixtnedslag och den stora himmelska superorgeln ljuder som bruset av stora vatten när de skickliga organisterna spelar lovsångssymfonier med fulla register och blommorna sjunger och fåglarna dansar lovsångsdanser. Då hör jag dig säga: jag ger dig färger, penslar och en palett. Måla nu dina fascinationer och din glädje och gör det till min ära. Då gör jag det. Målar lovsånger, inspirerad av ljuset i daggens droppe på rosenknoppen, färgerna, dofterna, sprudlande liv. Men när bönesvar i form av under och tecken av himmelsk dignitet börjar rubba mina inre cirklar faller jag förkrossad ner vid korsets fot. Då reser du mig upp och ställer mina fötter på fast mark igen vid din sida. Älskar dig. Livgivande musik. I den sprudlande, livgivande gudsgemenskapen finns också musiken. Finns de poetiska uttrycken i orden som strömmar ut ur från hjärtats hemliga gömslen. Lovsångerna. Vi stannar en stund här på stranden till havet som bär vindarnas och vågornas toner till våra öron, våra musiköron. Det av Herren specialdesignade musiköronen med ibland absolut gehörsutrustning. Vindarnas och vågornas och fåglarnas och trädens begåvade rogivande improvisationer landar mjukt i våra själars katedraler. Där, mellan valven, ekar det som himmelsk musik som bär oss ut ur oss själva, ut ur ängslan, ut ur oro och tristess,
in i Guds kärleksatmosfär där den himmelska musiken aldrig tystnar. Ja, det teologiskt så finns ju alla möjliga sorters lärare, hur man nu vill gå. Men på Sankta Klara har man en bra som vi tycker man kan användas av. Det heter JDFM-läran. Fantastisk. Ganska enkel egentligen. Det är Jesus dog för mig. Det är klart, har man där och så då? Ja. Kan man säga att man kan säga, ja, men det är ju ganska bra. Men det är egentligen bättre än ganska bra. Det räcker till. Kan inte bli något bättre. Och nu var det här med önskesång då. Och fylla år och grejer. Det här var ju jättelänge sen. Jag vet nu hur gammal den här är. Det här är en gammal läsarsång det. Det är nu väldigt rätt. Fin bra, läsarsång. Bra. Ja, vi provar. Finns det kors allt för tunga att bära? Blir prövningen stundom för svår? Finns det ingen som ser dina tårar och ingen som nöden förstår? Någonstans bland alla skuggorna står Jesus för att hjälpa dig i nöden. Är han där? Ser du efter, ska du finna att där står han för att lätta alla bördor som du bär. Har du brustna förhoppningar, stugga förvandlat din dag ut i natt, kanske allting dig synes förgäves och trons låga flämtar som matt. Någonstans bland alla skuggorna står Jesus för att hjälpa dig i nöden. Är han där? Ser du efter, ska du finna att där står han för att lätta alla bördor som du bär. Kanske molnen har kommit för solen, så livet syns mörkt för din del. Är du bitter, kan hända i hjärtat att drömmen om lycka slog fel. Någonstans bland alla skuggorna står Jesus för att hjälpa dig i nöden. Är han där? Ser du efter, ska du finna att där står han för att lätta alla bördor som du bär. Du ser mitt hjärta, du ser min längtan att få lägga ner mitt liv inför dig. Fri och förlåten, jag sträcker mig framåt mot allt det du har för mig. Och jag vet du är med mig varje morgon när jag vaknar upp. Du står vid min sida, jag tänker aldrig någonsin ge upp. Så länge jag lever, så länge jag finns kvar på denna jord, så länge mitt hjärta slår,
vill jag leva, leva för dig. Så länge jag lever, så länge jag finns kvar på denna jord, så länge mitt hjärta slår, vill jag leva, leva för dig. Stormarna kommer, regnet det faller, jag står här i din härlighet. Jag står på din klippa, jag står på ditt ord, jag står på alla löften du gett. Och jag vet, du är med mig, när jag faller reser du mig upp. Står du i min sida, jag tänker aldrig någonsin ge upp. Så länge jag lever, så länge jag finns kvar på denna jord, så länge mitt hjärta slår, vill jag leva, leva för dig. Sjung gärna med. Så länge jag lever, så länge jag finns kvar på denna jord, så länge mitt hjärta slår, vill jag leva, leva för dig. Och jag vet, du är med mig, när jag faller reser du mig upp. Du står vid min sida, och jag tänker aldrig någonsin ge upp. Ja, då ska vi höra dagens predikotext, som är en hoppfull text. Den lame vid sköna porten, Apostlagärningarna 3. Petrus och Johannes gick upp till templet vid den tiden för eftermiddagsbönen. Då bars det dit en man som varit lam från födseln och som han varje dag brukar sätta vid ingången, kallad Sköna porten, så att han kunde tigga av den som besökte templet. När han nu fick se Petrus och Johannes på väg in bad han om en allmosa. Det fäste blicken på honom och Petrus sade: se på oss. Mannen såg spänd på dem och väntade sig att få något av dem. Men Petrus sade: silver och guld har jag inte, men vad jag har, det ger jag dig. I Nazaren Jesu Kristi namn, stig upp och gå. Så grep han honom i höger handen och reste honom upp. Och med ens fick mannen stadga i fötter och vrister. Med ett språng var han på benen och började gå. Han följde med dem in i templet och han gick omkring och han hoppade och prisade Gud. Allt folket såg honom gå omkring och prisade Gud. Och när de upptäckte att det var mannen som brukar sitta och tigga utanför templet vid Sköna porten, fylldes de av bävan och häpnade över vad som hade hänt med honom. Petrus tal i Salomos pelarhall. Mannen vill inte släppa Petrus och Johannes. Alla skockades i förundran omkring dem i Salomos pelarhall, som den kallas. Då sade Petrus till folket: israeliter, varför blir ni förvånade över det här? Ni stirrar på oss som om det var genom vår egen kraft eller fromhet vi fick mannen att gå. Nej, Abraham, Isaks och Jakobs Gud, våra fäders Gud, har förhärligat sin tjänare Jesus. Honom som ni utlämnade och som ni förnekade inför Pilatus när han hade beslutat sig för att frige honom. Ni förnekade honom som var helig och rättfärdig och begärde att få en mördare frigiven. Och vägvisaren till livet dödade ni. Men Gud har uppväckt honom från de döda. Det kan vi vittna om. Och genom tron på hans namn har det namnet gett styrka åt mannen som ni ser här och som ni känner. Den tro som kommer genom detta namn har gett honom full hälsa i allas er åsyn. Och så var det vers 26 också. Det var i första hand för er som Gud lät sin tjänare uppstå. Och han har sänt honom för att välsigna er genom att förmå er alla att lämna ondskans väg. Och nu är det också möjlighet för kollekt. Och det kommer finnas kollektbox längst bak när man går, om man har kontanter. Och annars är det via Swish. Gud är ju alla goda gåvorsgivare.
Tack far för varje gåva. Jag ber att den ska få bana väg för ditt rike här i vår stad. Tack också för Elisabeth som ska predika. Vi ber att det ska få bli ord av kraft. Precis som de orden som Petrus uttalade vid sköna porten här. Så nu ber vi bara, kom heligad och rör vid våra hjärtan. Amen. Var alltid beredda att svara var och en som begär att ni förklarar det hopp ni äger. Det är lärjungen Petrus som säger det i första Petrusbrevet 3. Och Petrus, han talar av egen erfarenhet. Han vet vad hoppet betyder. För honom så är hoppet inte en känsla eller en idé. Det är en person, Jesus, Guds son, världens frälsare. Under 3 års tid så har Petrus varit tillsammans med Jesus dygnet runt. Han har gått tillsammans med honom. Han har sett honom be till fadern. Och han har sett hur människors liv förvandlades i Jesu närhet. Han har sett människor bli upprättade till kropp, själ och ande. Och hur människor blir botade och befriade. Men framförallt så gav han liv och tillhörighet. Petrus hade sett Jesus dö på korset. Men han hade också mött honom uppstånden igen. Och Petrus, han visste att Jesus var världens. Men framförallt så visste han att Jesus var hans personliga räddare. Jesus var hans enda hopp. Utan Jesus så var han ingenting. Utan Jesus så betydde livet ingenting. Utan Jesus var han utlämnad till sig själv. Och där visste han att han var förlorad. Men nu var han inte förlorad. För han hade satt sitt hopp till Jesus. Och nu har det gått några veckor sen Jesus lämnade lärjungarna. Petrus har nyligen hållit sin första predikan. Den där enkla fiskaren från Kapernaum har predikat så 3000 människor ger sitt liv till Jesus i dopet. Det har nu gått några dagar till. Tillsammans med Johannes så kommer han till templet för middagsbönen. Och så fångas han av den här lame mannen. Och i sin desperation så sträcker sig den lame mot lärjungarna för att få en slant för att stoppa den värsta hungern. Det var den lame mannens mål för dagen, att överleva. Han såg de lama benen. Han såg de lama benen som sitt problem. Och han såg en silverpeng som lösningen på sitt problem. Men Petrus och Johannes, de vet att problemet var större än så. Och de hade en lösning som var betydligt kraftfullare. Och så ser de mannen i ögonen och säger, silver och guld har jag inte. Men det jag har, det ger jag dig. I Nazaren Jesu Kristi namn, stig upp och gå. Så griper de honom i handen och reser honom upp. Och med ens så fick mannen stadga i fötter och vrister. Och med ett språng var han på benen och började gå. Petrus och Johannes erbjuder hopp till den som är utan hopp.
Men inte på det sättet som den här personen förväntar sig, utan på det sättet som den helige ande uppmanar dem att göra. Jag är övertygad om att Petrus och Johannes inte sprang omkring och sa åt alla människor de mötte att resa sig från sina bårar. Men när de såg lidande så stannade de upp. När en människa bad om hjälp så erbjöd de det som de hade. När en människa bad om hjälp så erbjöd han den hjälp de hade. När den här mannen hade fått styrka i sina ben så kunde han ta sig ett arbete. Han kunde försörja sig själv. Han behövde inte längre sitta förnedrad vid templet och tigga. Men han fick inte bara sitt människovärde tillbaka. Han fick en tro. En upprättad relation till Jesus själv och en framtid som sträcker sig betydligt längre än den vardag som han hade fokus på att överleva. Mannens jubelrop och dans i templet, det väcker uppmärksamhet. Den här mannens synliga förvandling till ett nytt liv får alla runt omkring att ställa sig frågan: vad är det som har hänt? Vem är det som har gjort det här? Och det står att alla människor skockades kring dem i templet för att förstå vad som har hänt. Och Petrus säger, som Maria läste: varför blir ni förvånade? Varför blir ni förvånade över det här? Ni stirrar på oss som om det vore genom vår egen kraft eller fromhet som vi fick mannen att gå. Och så börjar Petrus berätta om det som har hänt med Jesus. Och så avslutar han: genom tron på hans namn har det namnet gett styrka åt mannen som ni ser här och som ni känner. Den tro som kommer av detta namn har gett honom full hälsa i allas ers åsyn. Det var inte den lame mannens bön som gjorde honom frisk. Han hade ju faktiskt inte ens bett om att bli frisk. Det var Petrus och Johannes tro på att Jesus var den som kunde resa honom upp som gav dem frihet att ta hans hand och resa honom upp. Och i nästa stycke så adresserar Petrus publiken. Han inbjuder dem som har sett hoppet hos den lame mannen att själv ta emot Jesus. Det var i första hand för er som Gud lät sin tjänare uppstå. Och han har sänt honom för att välsigna er genom att förmå er att lämna ondskans väg. Och innan den här dagen har nått sitt slut så har de troendes antal ökat från de här 3000 till 5000. Men den här folksamlingen i templet drar också till sig fiender. Där Guds rike bryter igenom så väcks alltid ett motstånd. Och i det här fallet så består motståndet av de religiösa ledarna som fängslar Johannes och Petrus. Och i den sista scenen i den här berättelsen så står det: medan de talade till folket överraskades de av prästerna, tempelkommendanten och sadduceerna, som inte kunde tåla att de undervisade folket och med hänvisning till Jesus förkunnade uppståndelsen från de döda. De grep dem och höll dem i häkte till nästa dag eftersom det redan var kväll. Men många som hade hört ordet kom till tro och tillsammans var de nu omkring 5000 män. De lät föra fram apostlarna och frågade dem: genom vilken kraft eller i vems namn har ni gjort detta? Och då fylls Petrus av helig ande. Och så börjar han berätta för dem om Jesus. Mitt i den här konflikten, när de är hotade av makthavarna, väl medvetna om att det kan sluta för dem som det gjorde för Jesus på korset. Mitt i det så använder Petrus det här tillfället till att förklara evangeliets hopp. När rådet hör Petrus predikan så blir de alla förvånade över hans kunskap och frimodighet
så vet de inte vad de ska göra med dem. De kallade in dem och sa åt dem att aldrig tala eller undervisa i Jesu namn. Men Petrus och Johannes svarar dem: tänk efter själva om det är rätt inför Gud att lyda er mer än honom. Vi kan inte tiga med vad vi har sett och hört. Det här var en intensiv dag för Petrus, där han fick många tillfällen att prata om hoppet. Och jag tänker att det säkert är så för dig och mig också. Att vi under en dag får flera tillfällen att tala om hoppet, om vi bara lyssnar på det örat och öppnar våra ögon. Petrus rör sig på flera arenor, bland de som är hopplösa, i pelargången, inne i templet. Människor som är i desperat behov av förändring. Och de vet inte hur de ska få den här förändringen. Han möter de som är nyfikna, som förväntansfullt har sett resultatet av Jesu kraft. De som vill ha svar på det hopp som de har sett hos den här mannen. Och så möter han dem som är ute efter att röja dem ur vägen och kräver besked utan en ärlig vilja att ta emot hoppet. När Petrus skriver: var alltid beredda att svara var och en som begär att ni förklarar det hopp ni äger, så tror jag verkligen att han menar alltid. Både de som kommer med ett öppet sinne och de som kommer med tvivel och ifrågasättande. Både de som frågar efter Jesus och de som uttrycker sina behov på andra plan för oss. Jag tycker mig se en missionsstrategi hos Petrus som börjar med att han vet vem han tror på. Han har öppna ögon för att se vilka människor som uttrycker behovet av förändring. Han använder människors nyfikenhet, flyttar fokus från sig själv till Jesus och adresserar deras personliga behov av räddning som de kanske inte själva har insett att de har. Men han predikar också hoppet för de som anklagar. Han låter sig inte skrämmas, utan när han ställs emot väggen så blir hans tal skarpare, väl grundat i bibelordet, och han säger sanningen så att de får höra evangeliet. När Petrus uppmanar oss att bekänna vårt hopp, var alltid beredda att svara var och en som vi är, att ni förklarar det hoppet ni äger. När Petrus uppmanar oss att göra den bekännelsen av vårt hopp, så gör han det med sin egen erfarenhet i ryggen. Han vet hur det är. Han vet hur det känns att se en människa ropa efter hjälp som vi inte kan ge. Han vet hur det är när människor i extasen söker känslokickar, snabba lösningar eller egen vinning. Vill åt frukten men inte den levande guden. Han vet hur det är att väga orden på guldvåg i rädsla för att sumpa chansen när en sökande människa undrar. Han vet hur det är att stå avklädd, hotad, ifrågasatt. Men Petrus vet också hur det är att se en människa återfå hoppet. Finna livet, bli hel, bli befriad, lämna det gamla i dopet och kliva in i gemenskapen och vända sig från att vara fiende till att bli vän. Han har sett uppståndelsens kraft, inte bara i mötet med Jesus utan också återspeglat när själsligt döda människor återfår livet. Och jag tror att det är den erfarenheten av vad hoppet kan göra, inte Jesu befallning, som skulle driva honom att hela livet
alltid vara beredd att offra allt för att sprida hoppet vidare. Han som bara en månad tidigare, räddhågsen, inte ens kunde säga att han visste vem Jesus var. När Jesus fängslades och ställdes till rätta inne på borggården. Han som inte ens ville kännas vid honom. Han kunde nu öppet och frimodigt tala om Jesus trots att hotet riktades direkt emot honom. Så vad kan du och jag lära oss av Petrus? Ja, för det första så måste vi veta vad vi har för hopp. För att kunna ge hopp så måste vi själva ha ett hopp att ge. Att känna till hoppet handlar inte om att kunna Bibeln utantill eller kunna besvara komplicerade teologiska frågor eller ha en from meritlista. Det handlar om att vi vet vem som är vårt hopp. Hoppet är en person, Jesus Kristus, Guds son, som vi sätter allt vårt hopp till. Att veta vilket hopp vi har innebär att vi vet att det endast är hans förtjänst att vi lever. Att vi kan vara rena, befriade, kallade. Oavsett vad som händer i livet så är det namnet Jesus som vi ska ropa. Det är till honom vi ska springa. Och det behövs ingen större kunskap än så. Det som behövs är vår tillit till honom. Petrus skriver att vi har det. Det hopp ni äger. Det vi får göra det är att berätta, ge vidare vad han har gjort i vårt liv. Mer komplicerat är det inte. Jag tror att du och jag har en massa tillfällen under en dag att visa hoppet. Vi möter många människor som har problem i relationer, med ekonomi, hälsa, rädsla, missbruk, sorg, ensamhet, sjukdom, vilsenhet. Vi möter dem på sjukhuset, i dagishallen, i matkön, på bussen, promenaden, i hissen. Vi kan stanna upp när vi ser någon är ledsen eller gråter. När vi ser någon som behöver en hjälpande hand. Vi kan verkligen lyssna när den vi möter berättar om vårdnadstvisten, stressen, rädslan för framtiden, mobbing eller sömnlösa nätter. Vi kan inte lösa alla människors fysiska och psykiska behov. Men den situationen kan vara en öppning för att berätta att vi har ett hopp som bär oss genom allt. Genom det svåra. Vi kan erbjuda dem att ta med dem i våra böner, inte bara i vår tanke. Vi kan bjuda in dem till gemenskap. Och där det är möjligt, möta de akuta behoven. För att precis som Jesus möta människors behov på alla nivåer i livet. För människors behov är ingångar för evangeliet. Så jag skulle vilja uppmana dig att be att Jesus får öppna dina ögon så att du ser vilka människor som uttrycker en längtan efter förändring. Och där har modet att erbjuda mer än en lösning på de kortvariga problemen. När vi är ute med vardagskyrkan så erbjuder vi en macka för att stilla den värsta hungern. Vi visar att förändring är möjlig genom att vi står där framför dem. Genom att en del i teamet själva har levt på toaletterna i den här staden. Men idag är nyktra och drogfria med en tro på Gud. Så visar det att förändring är möjligt. Men vi erbjuder också alltid Guds kraft och bön. För den som vill.
För den som berättar om sina problem erbjuder vi alltid oss att ta med dem bönen. Ibland så tror jag att vi har ett andligt dåligt självförtroende och vi är så rädda att göra fel. Men det enda vi behöver göra är att dela det som vi själva har upplevt. Inga teologiska argument eller välgrundade utläggningar. Den lame mannen kunde inte alls förklara vad som hade hänt. Det enda han gjorde var att jubla och dansa och visa att han kunde stå på sina ben. Och det var namnet Jesus som hade gjort det möjligt. Hur kan du i din vardag vara en länk mellan de som söker och Jesus? Hur kan vi som församling bli synligare i samhället, på stan, event, sociala medier, så att människor hittar oss, eller så att människor hittar Jesus, men vet var de ska söka? När de söker efter meningen med livet. För hungern är stor där ute. Människor längtar efter förändrade liv. Men de har ingen aning om vart de ska söka. Den här veckan så har jag sett hoppet. På många olika platser. Jag hade dopkurs i torsdags kväll. Det var 9 personer som blev så drabbade av dopet och en längtan efter att få döpas. Det är 30 personer som går kursen Jag vill att gå med Jesus i vardagen. I fredags så fick jag se det på ett helt annat sätt. På årsdagen av invasionen i Ukraina så ledde jag våra ukrainska studenter i bön för deras situation och för landet. Jag har suttit med människor i samtal på fängelset, i biktsamtal med de som går på behandling för att lämna sitt missbruk. Jag har mött personer från frivården som längtar efter en ny start i livet och vill göra något gott. Jag har sett hur vardagskyrkan kommer tillbaka fyllda av glädje över de möten de har haft på stan. Men jag har också sett hoppet hos barnen som fick be för sina vänner i söndags och kände en glädje över att få vara delaktig. Hoppet finns mitt ibland oss. Det föds, det växer. Till sinnesro så kommer människor för att de vill ha förändring. De har sett att det fungerar för alla andra. Man är nyfiken, man är hungrande. Utan att kanske veta riktigt vem man söker. Hur kan vi hitta fler mötesplatser där vi kan visa att Jesus på riktigt kan förvandla människors liv? Och när människor ser förvandlade människor kommer fler och fler att söka efter honom. Så har vi den där sista punkten då. Att vi också ska vara beredda att svara när människor anklagar oss. När de ställer oss mot väggen, kritiserar och förlöjligar oss. Vi ska inte fega, smita undan, skamsna med svansen mellan benen. Nej, varje rättegång har i hela kyrkans historia, varje rättegång har varit en möjlighet att förklara tron för angriparna. Och vi ser det fortfarande i den förföljda kyrkan, hur de frimodigt står i rättegångar och predikar tron. Och deras frimodighet, att man inte är rädd för straffet, har alltid satt spår hos anklagarna. I det ögonblicket så lägger den helige ande orden i vår mun och vi får bekänna att Jesus är vårt hopp. Var alltid beredda
att svara var och en som begär det, att ni förklarar det hopp ni äger. Nu går vi snart in i en ny vecka. Glöm inte vilket hopp han har kallat dig till. Och var beredd att svara var och en som begär att ni förklarar det hopp du äger. Vi ber. Jesus, tack för att du är vårt hopp. Tack för att vi har fått funnit dig. Tack för att du vill ge oss kraft för varje dag. Att du vill visa oss vad som är viktigt på riktigt i våra liv. Herre, jag ber också att om det är någon som ännu inte har uttalat det till dig, att du är deras räddare, så be att de får göra det i den här bönen. Jesus, du är mitt hopp. Jag tror att du är den som kan rädda mig, som kan ge mig det som jag behöver. Jag förstår inte så mycket, men en sak förstår jag, och det är att jag behöver kraft. Så ber vi dig, Herre, att du sänder oss vidare. Att det hoppet vi äger, det kan vi inte hålla inne med. För utan det hoppet klarar vi inte av att leva. Så låt oss få dela det med de människor som längtar efter förändring. Amen. Vi ska ta och sjunga tillsammans innan vi övergår till en stund av nattvard och bön. Thank you.
Jesus Kristus bjuder återigen in oss till en helig måltid. Detta är en måltid som förvandlar dig. I nattvardens mysterium får du överlämna dig själv och all din brist till Jesus. Och i utbyte få ta emot honom, hans förlåtelse, hans förvandling, hans kraft. Herren är god. Du är välkommen som vill söka dig närmare Herren Jesus Kristus. Du som erkänner ditt behov av honom och säger: Jesus, jag vill ha dig i mitt liv. För Jesus säger: jag vill ha dig i mitt. Och jag har betalt priset för dig. Vi ber med David i psalm 51. Rena mig med isop så blir jag ren igen. Tvätta mig så att jag blir vitare än snö. Låt mig få höra glädje och fröjd. Låt den du har krossat få jubla. Göm ditt ansikte för mina synder och ta bort alla mina överträdelser. Skapa i mig ett rent hjärta, Gud. Ge mig på nytt ett stadigt sinne. Förskjut mig inte ur din närhet och ta inte din helige ande ifrån mig. Låt mig på nytt få glädjas över din frälsning. Stöd mig och ge mig ett villigt sinne. Vi ber tyst. Tack Jesus att du tar emot vår bekännelse och förlåter oss genom kraften i ditt blod. I första Korintsebrevet 11 skriver Paulus: detta har jag själv fått från Herren och för det nu vidare till er. Den natt då Herren Jesus blev förrådd tog han ett bröd, tackade Gud för det och bröt det och sa: detta är min kropp som ska offras för er. Gör detta till minne av mig. Efter måltiden tog han på samma sätt bägaren och sa: denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod. Varje gång ni dricker av den, gör det till minne av mig. Varje gång ni äter det brödet och dricker från den bägaren förkunnar ni alltså Herrens död ända tills han kommer tillbaka. Jesus Kristus, din död förkunnar vi. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Brödet som vi bryter, det ger oss del i Kristi kropp. Hans kropp i himlen och hans kropp av alla troende som någonsin funnits och kommer att finnas på jorden.
vinet som vi dricker. Det ger oss del i det nya förbundet genom hans blod. Maria, vill du tacka för gåvorna? Ja, men tack far i himlen att du sände Jesus, och Jesus att du älskar oss människor så mycket att du utgav din kropp för oss. Och tack att vi får ta del av din kropp och blod, Herre, och att i våra kroppar, och att du vill ha gemenskap med oss och att du vill välsigna till ande, själ och kropp. Amen. Amen. Vi kommer att inbjuda dig att komma fram i mittgången, så får du ett bröd i din utsträckta hand och du får ta en liten bägare ifrån stället. Det är glutenfritt och laktosfritt bröd. Det är alkoholfritt vin, druvjuice. Du är också välkommen att tända ett ljus för någonting som du bestämmer och lämna det till Gud. I hörnet under korset så kan du få förbön om du vill ha det. Om du inte orkar komma fram så går vi ner och erbjuder den som vill, vinka lite så jag ser att du vill ha gåvor, så kan du sitta lugnt i bänken och veta att vi kommer till slut. Jesu kropp är utgiven för dig. Jesu blod är utgjutet för dig. Välkomna. Allt är rent. Genom blodet, genom blodet, all min synd förlåten är, halleluja. Jesus bringat för försoning på sitt kors på förlåten. Tack för öppen.
suttit på sitt kors på Golgata. Till Golgata min tanke går, där Jesus led och för mig dog. Jag ser hans händer, ser hans sår. Min frälsare där på ett kors, hans bundna kropp i tårar dränkt, det honom la i Josefs grav. Förseglad med en väldig sten, Messias lagd i ensamhet. Som i din öppna famn.
har tagit emot Jesus Kristus, lev i honom. Han är med dig varje dag. Tack Jesus för den här ledstången. Alltså, när jag kom hit idag såg den här ledstången och tänkte att där är Jesus. Ja, alltså när man börjar bli lite äldre och är lite svag i bena, så är det fantastiskt att kunna få en ledstång som leder en upp hit. Och Jesus är ju den ledstången som vi hela tiden har med oss och som hjälper oss att inte ramla. Så det, livet är fantastiskt. Jag ska be för de böner som är lagda här, men först vill jag be för våra ungdomar som idag åker upp till Åre. Och det är, jag har själv aldrig varit med på den typen av resor, men jag har varit i fjällen och jag vet hur härligt det är att vara ute i naturen och tillsammans åka skidor och göra annat. Och på kvällarna att få samlas och tacka och prisa Gud. Så Herre, var med nu alla ungdomar som har åkt i fjällen och vuxna som också är med. Låt dem få uppleva ett antal dagar i lugn och ro och glädje. Att slippa dagens bekymmer och bara trivas och må gott. Be att din frid vilar över dem. Amen. Sen vill jag också be för ett av de svårare jobb som finns i kyrkan, men ofta i alla föreningar av olika slag, och det är att sitta i en valberedning. Vi ska ju slå ihop våra församlingar, eller vi ska säga kanske bilda en ny församling, och vi behöver då människor som ska sitta i församlingsledning och styrelse. Jag ber Herre att du väcker intresset hos människor i våra församlingar att vara med i styrelse och församlingsledning. Ber att valberedningen ser de som finns i våra församlingar och som vill och kan vara med att ställa upp. Det är ett otroligt viktigt arbete. Och vi behöver din ledning, Herre, i det arbetet. Så låt valberedningen hitta de personer som vi har nytta av och som Gud har nytta av. Amen. Sen vill jag be för alla lapparna som ligger här. Vi läser ju inte dem. Gud läser dem. Han har redan läst dem i och för sig innan vi skrev dem. Herre, tack för att du finns. Tack för att du bryr dig. Tack för att du vill oss gott. Ta emot de här tacksägelserna som finns här på lapparna. Tacksägelser för bönesvar som människor har fått. Men också ber vi att du lyssnar på de böner om hjälp som ligger här. Så att var och en får den hjälp som de önskar och som du kan ge. Helst vill vi att den hjälpen ska komma på en gång, men det kan också dröja. Men vi vet att någon gång så kommer du att uppfylla de önskemål som finns här. Tackar och prisar dig i evigheters evighet. Amen.
hette ljuset under färden, varit vinden i ditt hår. Jag var där när du var liten, du var barnet i min hand. Och mitt hjärta nästan brister, minst den tiden som försvann. Du har skrikit ut förtvivlan, du har gråtit ut din nöd. Du har vakat många nätter, du har trott att jag var död. Men jag fanns där alltid bredvid, alltid nära tätt inpå. Ja, jag bar dig många gånger, mer än någonsin du förstår. Tiden alltid stilla, inga dagar, inga år. Tusen tack, Bosse och Maria. Vi tar det en gång till med ljudet på. Tusen tack, Bosse och Maria och Karina Pettersson som har suttit på läktaren och spelat orgel. Det är fantastiskt när vi får hjälpas åt som församlingar och ragga in folk från alla möjliga håll. Och vad roligt att just du har varit här idag. Det finns nya programblad nu för mars och halva april. Det fick inte plats mer på bladet. Mycket som ligger framför. Nästa söndag, den 12, är det gudstjänst i Hagerkyrkan klockan 11. Och då är det Isak Ågren som predikar. Och det är Liljedals och Stenmarks som leder sången och musiken. Helgen efter det, då är det dags för våra årsmöten. Och de handlingarna finns på hemsidan från och med imorgon. Så kan man läsa dem där. Och det är samma inloggning som det var på den förra hemsidan. Och har ni glömt den så får ni se till mig eller kontakta någon i respektive styrelse så att ni får den. Och de kommer att finnas i pappersformat nästa söndag på Hagerkyrkan också. Kan man hämta dem där. Ta gärna med er också ett program till de som inte har möjlighet att vara här idag. Och som kanske inte är så haj på att gå in på hemsidan och kolla programmet hela tiden. Utan vill ha ett papper, så ta med den. Så här skriver Paulus i Romarbrevet. Hoppet sviker oss inte.
För Guds kärlek har ingjutits i våra hjärtan genom att han har gett oss den heliga anden. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsignar dig och beskyddar dig. Herren låter sitt ansikte lysa mot dig och visa dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Och innan vi går ut och fikar, finns gott fika utställt på borden. Så det är bara att slå sig ner och man får lämna disken på bordet efteråt också. Så plockar de ihop den efteråt. Så ska vi avsluta med att stå upp och sjunga tillsammans. Stå upp, befriade folk.